Ines Husman, 1994 så är du ny kommunikationsminister och du kliver in på regeringskansliet. Vad är det du ser där? Det var ju fokus på rätt många frågor precis direkt. Bland annat så hade Estonia-katastrofen inträffat. Vi hade en folkomröstning om medlemskap i EU. Och statsbudgeten, alltså finanspolitik och få ihop pengarna med allt det som behövde göras. Det var ju det som låg överst i byrålådan. Sen fanns det ju ett arv från den gamla regeringen som inte bara handlade om de här sakerna, utan det var ju till exempel vi ingår i en ny tid, och vi hade haft en statsminister tidigare som var oerhört intresserad av framtidsfrågor. Det handlar om globalisering, det handlar om digitalisering och det handlar om det som inte någon kallade egentligen för IT, men det här med internet, det var viktigt. Och då var det ju naturligtvis viktigt för den nya regeringen också att fortsätta att bygga på det. Och det var statusområde, så att den som skulle ta hand om de frågorna direkt när vi klev in, så var det den vice statsministern, och han hette Jan Nygren på den tiden. Hur såg det ut på själva kansliet då? Hade det liksom alltså det här internetiga och tekniska spritt sig där? Alltså det var, jag tror det var flera av oss som var väldigt förvånade över det. Åtminstone vi som har suttit i riksdagen innan. För där hade vi faktiskt börjat arbeta praktiskt. Och man började få mejl och vi hade datorer hemma. Och det var ju väldigt bra. Det var bra för mig som bodde i Täby, men det var ju framförallt jättebra om man bodde ute i landet och kunde sitta hemma och jobba direkt med access till riksdagskansliet och de utskotten som fanns där. Så det var en skillnad, det var en väldigt stor skillnad. Och jag har funderat mycket på vad berodde det på att inte man hade kommit längre i varken statsrådsberedningen, där Bildt var den som ansvarade för helheten, men också i de olika departementen. För varje departement var en myndighet som man gjorde lite grann som man själv tyckte. Men jag har kommit fram till att jag tror att det som var svårt att komma in i det här, det var juridiken. För det måste ju vara absolut rätt vad man gör om man är ett departement eller om man är ett statsråd. Och det går liksom inte att fuska iväg och säga att ja, men det här skrev vi ett mejl omkring. Nej, det skulle vara ordentligt undertecknat. Och det var ju bra att man hade den beredskapen för att det skulle vara. Det var ju inte bara lagstiftningen, att förbereda lagstiftningen. Så att det var trögt, det var lite konservativt. Vi hade inte pengar heller till att bygga upp ett digitalt kansli på något sätt. Jag tänker just 1994, det är nog det året som vi har ägnat mest tid åt i de här intervjuerna. Mm. För att det hände ju så otroligt mycket då, särskilt inom politiken. Mm. Och då med Carl Bildt i fokus, som då startar IT-kommissionen. Mm. De lägger den här miljarden från löntagarfonderna, så lägger man den här i KK-stiftelsen för att främja internet och i teknikens utveckling i Sverige. Och så kampanjar man också, det är ju ett valår. Så kampanjar mycket och pratar om de här frågorna som hamnar i fokus. Men sen vinner ju inte regeringen Bildt valet. Hur uppfattade ni det året från, liksom lite från sidan då, när ni liksom är i opposition? Du menar om vi trodde på att vi skulle, eller om vi tyckte att vi skulle fortsätta? Jag tror inte att, eller fortsätta det spåret. Jag tror inte att det var någon som tänkte att det här skulle vara en valfråga eller så. För då, det handlade ju faktiskt om ordning och reda i ekonomin, och ska man satsa på någonting så är det vård, skola och omsorg. Så det här kom lite grann i bakvattnet i till exempel när vi diskuterade valfrågor. Det fanns andra frågor som låg närmare, tror jag, väljarna. Så att när vi väl satt där, så behövdes det ju en omstart som vi, ska inte säga att vi inte skulle kunna klara av precis att följa upp. Men du vet, Ingvar Carlsson var ju inte en person som så att det här ska jag ta över därför att det är flashigt. Tvärtom, han är en hårt arbetande
person i vardagen. Men ändå såg han då och ser ju nu också vad som är riktigt viktigt för framtiden. Och det var ju det som jag uppfattade som att det var skälet till att Janne Nygren skulle ta hand om de frågorna. Och det var aldrig någon som tyckte någonting annat. Tvärtom var ju det jättebra. För då fick det ju den, inte minst internationellt, den status som det behövdes. Men man kunde inte lägga, det tyckte jag tror att Ingvar var alldeles övertygad att lägga det på statsministern i den politiska situation som fanns då. Utan då var det Nygren. Ja, precis, för som du nämnde där, att Carl Bildt var ju ordförande i den första IT-kommissionen helt själv. Mm. Och var ju väldigt intresserad. Sen vet jag inte hur många möten han gick på. Nej, men det behöver vi inte prata om. Ja, men fråga honom. För det var om man tittar på protokollet så var det inte så många kanske. Men däremot så satte han ju på något sätt han la ju en grund. Han startade den här kommissionen. Det var ju samma år. Mm. Det var ju nystartat. Ja, och la den här miljarden. Mm. Mm. Och ni fick ju allt det här i knät. Då hade ni ju att välja på var ni, liksom, att ni kunde lägga ner den också. Mm. Det var ju inte er satsning. Men ni valde ju att få fortsätta. Ja. Och det var ju jätteviktigt naturligtvis. Och det handlade ju också om att vad skulle man använda löntagarfondspengarna till? För det var ju flera olika stiftelser som fick pengar och det bildades ju stiftelser. För det skulle vara armlängds avstånd ifrån de olika departement som fanns. Och det kunde väljas om så att säga från budgetår till budgetår vad man skulle satsa de pengarna på. Fanns pengarna i en stiftelse så var det vet vi ju alla hur lätt eller svårt det är att ändra statuterna i en stiftelse. Så det var ju smart gjort. Mm. Och du är alltså kommunikationsminister. Men vad innebar det? Idag, 2020, när vi sitter och pratar om det, så ser man ju kommunikation. Då kanske man tänker på en smart telefon. Mm. Men vad var kommunikation då? Ja, det var infrastrukturen, den fysiska infrastrukturen. Så det, kommunikation var ju transportpolitik i hög grad. Och så här så var ju, även Televerket var ju televerk då. Så att det var väldigt mycket fysiska transporter som det gick ut på att ta hand om. Plus ett antal sådana här frågor som bara som var självprioriterat, typ katastrofer och sånt. Som också hänger så med hur såg din arbetssituation ut? Vad var det för frågor som du ägnade dagarna åt där 94 och alltså 95? I första halvåret så var det ju katastrofhantering, det vill säga Estonia-katastrofen. Det var den absolut första stora, riktigt stora katastrofen som vi i vårt land hade att hantera. Och det var vi inte särskilt bra på. Så det tog väldigt mycket kraft, inte bara från kommunikationsdepartementet utan för egentligen hela regeringen. Så att det var själv. Och sen så nästa fråga som blev stor också precis då i skiftet 95. Det var frågan om hur ska vi hantera EU-medlemskapet. För där hade vi heller ingen erfarenhet. Sverige hade ingen erfarenhet alls där. På det sättet lite förberett men inte särskilt mycket. Så att sen gick vi ju och suktade. Vi som knöt an. För vi tyckte ju att IT-frågorna de var ju en viktig och rolig och... en riktig framtidsfråga. Så vi gick och suktade över att få lov att ta hand om det där. Men det hände ju inte förrän när Göran Persson blev statsminister. Och det var inte förrän 96. Så för den som inte är helt fullt påläst i internethistorien så att det är ju egentligen först 96 som du kommer in i IT-frågorna. Det stämmer. Och de här andra åren då? 94-95. Hur följer du dem då? Hur ser du på ert jobb? För IT-kommissionen finns ju fortfarande. Ja, men precis. Och arbete. Det är ju så. Det går ju till så i regeringen att man har någonting som där man går igenom veckovis vad som är aktuellt. Och den vägen hade vi ju en dialog hela tiden i hela regeringen mellan alla statsråden egentligen. Och då var det ju även, du vet, på utbildningsdepartementet. Det var en stor utbildningssatsning också. Så de hade ju också en tjänstemannakår inte minst. Som var väldigt involverad. Så det pågick ju ett arbete innan dess också. Och
Sen när jag kom in i det hela, då hade det ju, men det hade inte varit så stor fart så att säga på de här frågorna. Och då var det ett antal debattörer som sa att alltså det är för jävla dåligt. Det är för jävla dåligt det här. Och några av dem, men så farligt är det väl inte. Vi ligger ju ändå i framkant i vårt land och sådär. Så fanns det de som sa, nej, det här kommer inte gå om inte det blir mer. Och några av dem, särskilt en, frågade vi så här, du som gnäller så mycket, ska du inte vara med här och försöka påverka? Och vem var det? Och det var Christer Sturmark. Och jo. Och då blev det fart. Men det var inte bara han, men det var så intressant, för vi sa det är bättre att de finns på insidan än på utsidan då, de som har de här, och kunskaper också och idéer och så. Men det var ju många andra. Det var ju jättemånga andra. Så att den tredje IT-kommissionen, den är jag lite stolt över att de var så både engagerade men också hade mycket kunskap. Inte bara från svenska, med svenska ögon, utan internationella ögon också. Så där. Det är 96 och du är ju också, kan man säga, IT-minister då. Ja, då blev det. Och du är också ordförande i IT-kommissionen. Ja. Så plötsligt så är det du som har störst ansvar över Sveriges internet- och IT-utveckling. Mm. Vad är det du ser framför dig och vad vill du göra? Liksom, minns du liksom vilka tankar du hade? Ja, det minns jag mycket, därför att det var ju det blev ju lätt så att det här blir en intressant, spännande och också internationell fråga. Men som ledamot i en svensk regering och med de värderingar som både jag och resten av regeringen hade, så var det ju inte bara det, utan här, ska det här bli något riktigt bra för Sverige? För Sverige har ju alltid, nästan alltid i alla fall, varit väldigt nyfiken på det som är nytt. Och det har varit lätt att applicera nya tankar på teknikområden, även om det har varit järnmalm eller skog, men man har varit väldigt teknikvänlig alltid. Så det borde finnas förutsättningar, och det fanns det ju också. Men då handlar det om att den rollen som vi hade i politiken var i hög grad att det här gäller att se till att det skapar, eller det, vi måste hjälpa till att skapa förutsättningar för att vi ska kunna både prata om användarvänlighet, eller inte prata om det, utan se till att det blev användarvänligt, men också göra det tillgängligt rent fysiskt med bredbandsutbyggnad och sådana saker. Och det man har i sådana sammanhang, de verktyg man har, så är det ju att antingen förbjuda det gamla och se till att det bara blir nytt som kommer fram. Men den smartaste delen, det är ju att se till att det blir bra förutsättningar som gör att folk tycker om att vara med i den här nya tiden. Det är ju ingen lätt fråga. Den är inte vunnen än. För det finns ju många som är väldigt negativa, inte minst i de som är äldre än vad jag är. Fråga pensionärsorganisationerna vad de tycker. Hade ni några speciella målgrupper som ni kände var särskilt prioriterade? Eller? Alltså, det var ju också så att TCO och LO, framförallt TCO, såg ju också det här med att ska våra medlemmar, sa man från TCO, ska våra medlemmar vara med i den nya tiden, så måste de också få rent fysiska förutsättningar. Och det var ju det som låg bakom den, alltså PC-reformen då. Och där klurade vi ju, och det tyckte ju IT-kommissionen också, och de funderade och fantasin flödade och sådär. Men samtidigt så var det ju, du vet, det var ju fortfarande dålig statsekonomi, stora budgetunderskott och sånt. Så att det var ju ett hantverksarbete att få resten av regeringen att ställa upp på att lägga pengar på detta då. Och det tog ju några år i och för sig, men ändå gick det ju hyfsat fort, om man säger så, innan vi fick det genom riksdagen. Att jag tänkte backa bandet lite, för vi ska åter knyta till MPC-reformen lite senare. För om man inte var med och tänker en IT-kommission,
vad gör en IT-kommission? Mm. Och så här, hur såg det ut? Hur kunde ett sånt här möte se ut som ni hade? Mm. Ja, man ska ju komma ihåg att kommissioner, det var ett ord som var väldigt populärt på den tiden. Och det är det väl kanske nu också, men det var, blev ett litet problem, eller stort problem kan det vara också. Så ska man tillsätta en kommission. Själv var jag ganska trött på själva ordet. Men det här var ju ett... När vi såg sig vid sådana här sammanträdesbord och så hade vi... alltid en agenda som liksom följde upp det som vi gjorde förra gången och diskuterade. Hur långt har vi kommit? Vad behöver vi komplettera med? Vad är det vi ska lägga av med? Och sen så var ju de som satt i kommissionen var ju också väldigt på. Så att nu har vi glömt någonting, nu måste vi liksom lyfta upp det och så där. Så det var ju, och vi var väldigt angelägna om att vi skulle våga vara lite modiga, vi skulle vara lite olydiga. För det innebar ju att då kunde fantasin, och det var egentligen bara fantasin som kunde vara det som bröt av, så att säga. För vi sa att vi behöver ju inte, det är inte vi som, det är inte, jag är inte finansminister. Jag måste kunna lägga fram de förslag som jag tycker är bra. Så får väl andra säga att nej, det här går inte. Det får bli som man säger i Blekinge, det går inte. Men det gjorde ju det, även om det var trögt ibland, klart. Kan du nämna liksom den typen av förslag som kunde, liksom, när ni antar att ni brainstormade en del, precis, och man gick omkring precis, och tänkte så här, men vore det inte bra om alla hade en dator hemma till exempel? Ja, men det var ju sådana saker, det var det ju. Och sen att man skulle ju få upp hastigheten för alla, och där gick ju tekniken ganska fort också. Och den ena förkortningen efter den andra hela tiden så där. Och sen handlade det ju också om att vi behövde, hur kan man göra detta förståeligt för de som är beslutsfattare? Både i den offentliga världen, men också i näringslivet. Och hur ska man nå företagare, alltså småföretagare, som alltid hade varit vana vid att de tjänade sina pengar på att tillverka skruvar och muttrar? Det var ju också en omställning. Och så såg vi ju, och det var ju också flera stycken som var väldigt insatta i hur den globala utvecklingen såg ut. Och så säger vi vill ju absolut inte, som stolta svenskar naturligtvis, då komma på efterkälken. Och så tyckte vi det var lite, inte precis då i början, men estländerna var ju så himla bra. Vad var det som de gjorde som var så bra? En skäl till att de var bra, Estland, det var ju det att de hade ju kunnat hoppa över ett antal steg från det att de blev en demokrati till när vi var i mitten på 90-talet. Så det var ju intressant också. Hur mycket pratade ni om? För det här är ju år när IT-bubblan börjar växa. Ja, men det var på slutet lite, på 90-talet. Ja, lite tidigare. Men det började bli en liksom företagsfokus på internet också. Mm. Diskuterade ni företagsfrågor? Ja, men absolut. Och det var ju också, alltså där var ju, hur skulle man minska klyftan mellan små och stora företag? Men det, vi ska ju också komma ihåg att det fanns många IT-kyrkogårdar. Det utvecklades mycket av det där som aha, det gick inte det här, och sen så fick man, och det inte minst inom den statliga, det var de stora myndigheterna skulle ju naturligtvis pröva olika lösningar, och det blev inte alltid så bra. Jag jobbar ju sen på en stor myndighet, eller var jag chef på Boverket. Och Boverket hade ju hela det hand om att fördela pengar via länsstyrelserna utav hela den gamla bostadspolitiken. Och det var ju 50 miljarder eller någonting när jag började, och så var det nere i 18 när jag slutade det. Så att det var ju en omställning. Och det blev en del lite kyrkogårdar efter det. KK-stiftelsen, den här miljarden, den hamnade ju till att utbilda lärare i princip. Mm. Och så var det också en hel del satsningar på skolan. Mm. Och det var satsningar på äldre. Mm. Man ser ju ett visst mönster här, hur de här pengarna som regeringen Bildt ändå satt undan, hur de placerades sen. Kan du beskriva så här, hur tänkte ni och du och kring alltså, det? När det gäller utbildningsområdet
en hel del är ju faktiskt, så det handlar ju om att man ska ha eldsjälar överallt. Men det var lite, ja, inte självgående kanske, men det var lättarbetat på något sätt. För det handlade om, det var så tydligt med framtidsfrågor. Men innan vi fick kontakt med SeniorNet, för det var en amerikansk företeelse, eller engelsk. Ja. I alla fall, den var inte svensk från början. Idén var inte svensk från början. Men så satsades det, eller vi satsade då lite pengar på SeniorNet och bygga upp. Och där fanns det också, när vi väl kom in på det tänkandet, så hände det väldigt mycket på rätt kort tid. Och den lever ju, SeniorNet lever ju kvar fortfarande. Och det är flera av dem som är entusiast med samma gäng fortfarande. Så att det var, jag vet inte om man ska säga att det var en lyckoträff, men det var bra när vi väl började att jobba aktivt med att bygga upp SeniorNet. Och det var ju de själva som hade varit på andra ställen och sett det här. Så att vi ska väl inte ta åt oss själva att det var vi som fick idén, men vi kunde, vad ska man säga, fixa bruden så att bruden var liksom lämplig för de personer som var målgruppen. För det var ju människor över, ja, i hög grad över 65 i alla fall. Och det var inte lätt kanske alltid för dem, för de fick ju ta väldigt mycket av det. Alltså när vi väl fick igång SeniorNet, men så var det. Hur intresserad var, nu var det Göran Persson som statsminister, hur intresserad var han av det här? Det är svårt att säga faktiskt. För han var ju alltid lite raljerande, för ni håller bara på med lekstuga, kunde han säga. Men egentligen så var det nog mer att han skulle liksom skämta och vi skulle inte tro att vi var något bara för att jobba med framtidsfrågor. Men i grunden så var ju han en av de där som verkligen, alltså han är ju rätt intelligent om man säger så, den karln. Och han såg ju. Vi hade ju inte fått igenom detta om inte vi hade kunnat inte bara övertala statsministern utan övertyga statsministern. Självklart var det så. Var han själv liksom insatt i frågorna? Ja, det beror på vad man menar med insatt. Han, det vet inte jag hur mycket han själv satt och som jobbar på kvällarna med det här. Det tror jag inte han gjorde för att han hade tusen andra frågor också. Men han såg. Alltså jag vet ju att han såg potentialen. Jag vet att han var medveten om att det här måste gå bra. Men jag tänker också att han hade ju en politisk motståndare som var oerhört intresserad. Mm. Hur? Men det, alltså, det brydde han sig om det? Nej. Åtminstone inte vad jag. Det vet inte jag vad han låg och tänkte på nätterna, men jag tror han såg ganska gott. Han var inte imponerad någon. Men så här i efterhand så ser man ju att om man skulle beskriva det som händer i slutet av 90-talet i Sverige så tror jag att väldigt många skulle säga att ja, men det är då när internet kommer fram och det är klart att det är mycket annat också som händer, men det är ju en av de här stora förändringarna i samhället. Märktes det i regeringen också på era möten? Att... Nej, inte så det. När vi började att diskutera millenniumskiftet så hade vi ju de frågorna upp ofta, men där vet jag att statsministern sa att ja, vi ska inte inbilla oss att det där kommer att förändra så himla mycket, men det är andra som är rädda för det och så. Och det är han rätt. Själva då, för då fanns det ju då de som krävde att vi måste ha jättemycket kommissioner och vi måste ha väldigt mycket, och det hade vi ju också. Alltså år 2000. Ja, just det, precis. Och hela världen skulle ju stanna då ett tag, men då sa Persson, nej, det tror jag inte på. Och det hade han ju rätt i. Men nu har vi närmat oss här den här hem-PC-reformen. För ni satsade ju väldigt på så här, väldigt breda satsningar. Mm, det var det som var poängen. Och om man tittar på hur till exempel regeringen Bildt, hur de diskuterade, så var det ganska spetsiga satsningar. Mm. Kan du beskriva det som hur... Fanns det någon skillnad eller är det jag som upplever det som en skillnad? Nej, men du, jag tror att det hänger ihop med att alltså, vi har ju olika grundideologi. Alltså en socialdemokratisk regering, åtminstone på den tiden, nu är jag ju inte politiker längre alls, men på den tiden så var ju skillnaden
ganska tydlig. Att om man har världens bästa spets så fixar det andra sig själv. Men vi hade den andra, vände på det, precis tvärtom. Om vi inte samtidigt satsar på det grundläggande, det är en gammal bildningstradition som vi följde upp på det här. För det var ju en bildningsfråga också. Och, så det var självklart att vi skulle ta den stora massan med oss. Och vi begrep ju att det var inte lätt. Herregud, det var ju många som sa att det går inte. Det var mycket så att det går inte. Men det gällde både de första året med Karlsson och sen med Persson då. Att hade man fötterna i myllan, om man säger så. Alltså det vill säga den här grundläggande bildningstraditionen med sig. Och det, så hade man det att stå på. Och det var det skillnad mellan Bildt och våra, när vi satt i regeringen. Det var det faktiskt. Och det gick kanske lite långsammare för den stora massan. Eftersom de skulle med, alla ska med, va? Än var för Bildt när han skickade sitt första mejl till Clinton, så blev ju det väldigt uppmärksammat. Men det blev inte så mycket ringar på vattnet. För det var ju det här med att bredda och att det skulle ha ringar på vattnet som var det viktiga för oss. Det var det, jag tror att det var det. Bildningstraditionen var annorlunda. Så hem-PC-reformen är ju så här i efterhand, så framstår den som oerhört viktig för den position Sverige är idag inom IT-området. Mm. Men samtidigt så var det ju inte något som en satsning som förändrade Sverige över en natt, så att säga. Verkligen. Så skulle vi kunna prata lite om, för det första, så här, vad var det för någonting? Vad var hem-PC-reformen? Vad var liksom idén? Jo, idén, och det var ju mycket från den fackliga sidan som sa att ska vi ha det så ska det vara. Och det blev ju, först diskuterades ju att det skulle vara ett statsbidrag och så där bara. Men sen blev det ju en avdragsmöjlighet. Men det är ju samma sak egentligen. Att det var pengar som kom ifrån, både från parterna, alltså arbetsmarknadens parter, men också ifrån statsbudgeten, som gjorde att det blev möjligt, pengamässigt möjligt, för en vanlig familj att få. Inte alltid en ny, utan tvärtom så var det ju, ja, utrangerade var väl att säga att de var, men det var fullt gångbara små sådana här datorer som man kunde ha hemma och lära sig, och hela familjen kunde vara liksom, var den som, eller var de som hade nytta av det. Eller så. Och det slog ju igenom mycket. Även om det inte blev några rubriker utav det. Det gjorde det ju inte särskilt mycket. Men alla de där. Och jag vet ju på fackliga möten och sådär. Ja, nu har vi en också. Och jag vet många som jag träffar idag. Som är kanske 50-årsåldern. Ja, min första kontakt med det här. Det var när vi fick en avdankad PC. Hem till vardagsrummet, så att säga. Hur många var det som var påverkade av det här? Hur stort var det? Ja, det var ju framförallt, eller det som kom som första, som på förkant, på plogbilen om man säger så. Så var det ju medlemmar i TCO-förbunden. Och du vet, TCO, de hade ju sådana här garantier för att det skulle vara bra kvalitet och sådana saker. Och det var ju en del som var rädda att det kanske var, man kunde bli sjuk av strålningen och lite sådana där saker. Så de hade sådana här garantier som satt på skärmarna. Alltså, på skärmarna, ja precis. Men det gick ju inte långt, det tog inte så lång tid innan man märkte på byggena ute. Alltså, det var ju människor som var medlemmar i facket som var de som drev det här. Men de märkte på byggena att de började ha en liten PC i byggfutten. Som de liksom kunde titta på ritningar och sådana där saker. Och det var ju en stor grej, för de hade minsann bara fått skruvat och muttrat tidigare. Så det blev också ett nytt sätt att det gick in på arbetsmarknaden också. Och det var inte så skämmigt. Och jag menar, om man tar Byggnads till exempel, de hade ju inte precis haft någon teknikutveckling och inte mycket fortbildning och sådär. Nu kom det hem, kunde de sitta hemma och pula med det här och så lärde de sig och så kom det
in på arbetsplatsen också. Och inte bara dem, kan man säga, deras barn. Ja, men om man ser det långsiktigt så var det ju ungarna, ja. Ja, men precis. Och det är de jag träffar nu som är min barnbarns eller mina barnbarns generation som sa att det här var någonting som mamma och pappa lärde sig och så lärde de oss också. Hur fick ni den här idén? Ja, alltså, det var ju en kombo utav kraven eller diskussionen med de fackliga organisationerna. För då, och folket i IT-kommissionen som det var ju en idé det skulle kunna användas på ett smart sätt. Och sen var, men det var ju statliga pengar. I grunden var det ju det. För att, eller man ska säga löntagarnas egna pengar också. Eftersom det som arbetsmarknadens parter liksom satsade i den här delen, det var ju sånt som annars skulle ha gått in i 0,1% av lönesumman eller någonting typ, va? Det är ungefär som pensionssatsningar. Det är ju löntagarnas pengar i botten. Det här var ju löntagarnas pengar i botten i hög grad också. Så det var ju klassisk svensk politik egentligen. Och så var det mycket bättre att kalla det för att det var en avdragsmöjlighet. För då kunde även den borgerliga sidan tycka att det var bra. För det bidrag också blev inte bra. Det var språket. Började det med IT-kommissionen? Ja, det var... Ja, alltså det, jag, det är svårt att säga om det var någon enskild idé på IT-kommissionen eller i våra möten. Eller om det var ett, för vi hade ju i IT-kommissionen hade vi ju många möten både med företag, små och stora, med de fackliga organisationerna, med kulturvärlden. Så att det var inte så att vi satt som på en isolerad ö. Utan det var ju hela Sverige som var med då. Och du vet, vi är ju världens bäst på att ha, eller hade i alla fall, att organisationer. Vi har ju organisationer för allting. Ridsport och ja, du vet, allt. Och det, varför ska man inte använda det? Så man lär sig av varandra. Och det gjorde vi, gjorde jättemycket sådana diskussioner med både näringslivet, organisationssverige. Och organisationssverige är ju alltid från fackliga organisationer till ja, kultursfären och så här. Så det var väldigt mycket brainstorm kan man säga mellan olika delar av landet. Eller olika delar av samhället. Men vid något tillfälle så föreställer jag mig i alla fall att det hamnar i ditt knä. Ja. Nu ska vi gör den här grejen. Hem-PC-reformen är en bra idé. Och då måste ju du på något sätt få igenom det. Vad gör du? Hur går det till? Dels var det ju en fråga om hur man skulle bygga upp så att det blev liksom ett brett krav. Och en sån del det var ju att vi hade seminarier med opinionsbildare, ledarskribenter till exempel, lite sådär. Kom och ät lunch med oss, ska vi berätta om liksom vilken bra idé vi har och sådär. Det var sådana saker. Sen var det naturligtvis att vi hade på beredningarna, som det heter, när man inte fattar beslut men diskuterar i själva regeringskretsen. Och så väl förberedda underlag. Men är du politiker så måste du kunna läsa snabbt, men det får inte vara för långt. Det måste vara förberett väl. Och den här klassiska sättet att driva fram frågor så att det blev... Och sen var ju, jag har tjatat mycket om de fackliga organisationerna, men när de kom ut på hade sina konferenser så pratade de med sina medlemmar där och då blev det liksom en fråga, ett tryck där också. Så det var vanligt förankringsarbete som vi hade om alla frågor egentligen. Men samtidigt behöver vi få pengar någonstans ifrån. Ja, men det var ju visst. Och det är klart att hur gjorde du för att få igenom det där på Finansdepartementet? Alltså det här med språket är ju inte så dumt egentligen. För att det var ju det här med att man skulle ha den här avdragsmöjligheten. För då innebar ju det att man var ju med och satsade. Alltså som vanlig medborgare var man ju med och satsade själv lite grann också. Alltså det fick man ju försöka förklara det, att det var ju inte liksom som en
tårta på födelsedagen eller någonting. Då tog man den och så åt man upp och sen var det slut. Utan det här var ju en ja, man fick, var och en fick vara med och bidra själv också. Och, för det var ju det. Det tog ju ett antal år innan man hade liksom betalat av den här klumpen som man hade i vardagsrummet. Så. Så att det, och sen så satsade ju som sagt. Och vi hade ju KK-stiftelsepengar lite grann också som kunde då användas till viss utbildning av vanliga människor. Jag tror, jag kom på nu att jag är lite osäker. För att, jo, jag tror att det var så att man kunde ha studiecirklar också. Eller det, jag vet att det var det, men jag tror, jag undrar om inte man fick lite extra studiecirkelbidrag. Jag tror att det var så också. Så det var många små, det var ju rätt så stora grejer, men ändå. Det var många bidrag som gjorde att, och sen gjorde att det gick att genomföra. Och sen hade ju naturligtvis också, alltså då började ju faktiskt att vända med, så alla pengar behövde inte gå till vård, skola och omsorg. Utan man kunde satsa på framtidsfrågor också. Och då var ju det här en väldigt bra grej. Skulle du säga att du hade ett brett stöd för det här? Eller, var det ett, eller, som, eller behövde du kämpa för att få igenom det? Inte mer än för andra frågor. Det gick lättare att kämpa för detta än att få pengar till underhåll av järnvägen. Hur kommer det sig, tror du? Nej, men det är just det att det var en framtidsfråga. Det vi hade lyckats så verkligen skapa den bilden. Ett sånt där lite roligt exempel som jag alltid älskar att ta upp. Det var när vi hade Bill Gates på besök här. Vi satt ute på Haga slott. Det var ju konferensslott då på den tiden. Eller konferensavdelningar och så. Satt vi där med Bill Gates och det var, vi har flera som var med då. Och då, när han frågade dem, varför har ni inga internetcaféer i Sverige? Så vi, vadå, vad menar du med det? Ja, men jag ser ju inga internetcaféer någonstans. Nej, vi har PC här hemma hos var och en av familjerna istället. Så vi behöver inga kaféer. Det hade han inte tänkt på. Och det, då kände vi så. Kändes bra. Så här i efterhand. Och nu, får du, nu är du inte politiker längre och får liksom slå dig för bröstet om du vill. Vad tror du att hemprincipreformen har betytt för Sverige? Jag tror att den har betytt väldigt, väldigt mycket för den breda lagren av Sveriges befolkning som inte har någon kanske akademisk utbildning. Eller, men ändå, jag menar, varför köper man fina bilar i Sverige? Jo, det är för man tycker om ny teknik. Och egentligen är det ju lite, ja, det är andra saker också naturligtvis. Men vi är ett väldigt rikt land egentligen. Fast det låter inte så alltid, men vi är det. Vi har en nyfikenhet på det som gör oss bättre. Vi är teknikintresserade. Jag tror att vi var med och hjälpte till att skapa att det här var en del av teknikutvecklingen som gjorde att vi skulle vara med i världen. Och det var ju samtidigt som globaliseringen blev ju också väldigt tydlig. Och det var ju pengar som var den största handelsvaran. Det lärde vi oss allihopa på 90-talet att det var så. Vi kan sitta där med vår skog och vår malm, men det är pengar som numera är nya. Och då ville vi vara med där också. Och då behövde vi, och det handlade inte alls bara om en spets, utan det handlade om många, många människor. Blir du påmind om det här någonting? Just det här, hur folk har liksom tagit del av hem-PC-reformen eller liksom fått möjlighet att... Ja, det är det som är så roligt det där med att oavsett vilken generation man tillhör så säger man, jaha, ja men det var ju så vi började i våran familj. Det var så som jag var kanske i 20-årsåldern och så hade mamma och pappa skaffat sig och så gick man hem till dem och så satt man där och knappade.
Man pratar ju lite idag om att det är ett till IT-under. Ja, då, tar man ju, då är det nya företaget, det är inte Framtidsfabriken och Ikon, utan kanske Mojang och Spotify. Ja, precis. Ser du efter någon koppling? Eller? Lite ledande. Men... Ja, nej, men alltså, det finns ju vissa saker. Alltså, det är ju ganska unga människor som sysslar med och blir miljardärer på det. Men vi är ju bland de bästa i världen. När det gäller spelföretag till exempel. Och jag jämför det lite grann med det svenska musikundret. Och där var ju det svenska musikundret, som jag ser det i alla fall, är väldigt mycket, är stor del, en del av musikskolorna. Där kom bredden ifrån då. Så blev det Roxette sen så småningom. Eller spelföretag. Och lite grann så var det här också, att det samhället kunde bidra med, som vi inte alltid kanske begrep, men som ändå var en, som jag ser det i alla fall, väldigt viktig grund. Det var just sådana här samhällssatsningar. Det vi ju fortfarande brottas med i vårt land, så är det ju bredband till de, när vi kommer till inre Norrland eller någonting så. Det är ju fortfarande, det har vi verkligen inte klarat av. Det finns ju många sådana här saker som vi ser, stora samhällsförändringar, där det finns någon bit som fortfarande är väldigt trög. Men i det här fallet så kan man, tycker jag, lite grann jämföra, det är ju kanske olika storheter, men att samhället kan bidra med förutsättningar, det tror jag är väldigt viktigt. Ja, du nämnde själv bredband där. Mm. Så om vi hoppar fram lite där mot 97-98, då börjar ju också, ja, men det finns ju en stor IT-pionjär, en av våra som vi intervjuat, Jonas Birgersson, Framfab-grundaren. Mm. Han kallas för Bredbands-Jesus. Man börjar prata bredband. Mm. Hur mycket pratade ni bredband? Ja, vi använder nog inte riktigt termen bredband, men vi var väldigt medvetna om att, alltså, marknaden kommer inte att kunna klara av att bygga ut den digitala infrastrukturen. Det låter ju väldigt akademiskt och så där att säga så, men det var ju bredband vi pratade om. Och jag var en av de första bredbandsutbyggningarna. Det gjorde man faktiskt i anslutning till järnvägsnätet i Norrbotten. Och det var innan jag kom, då satt jag i riksdagen fortfarande. Och vi såg hur de så petade ihop de här kablarna och så där. Och det var kol som varit ute och de hade särskilda som kunde jobba mitt i vintern. I alla fall så då begrep man ju att det här är ju en jättesatsning man måste göra över hela landet. Och det här kommer att kosta pengar. Och det kommer inte marknaden att göra. Och då fick vi ju, då var det var före IT-kommissionen, alltså innan jag var inblandad i det, men då blev jag väldigt varse att det här är en satsning som är minst lika viktig som järnvägssatsningarna var runt förra sekelskiftet, alltså 1800-1900. Men det, och i och med att Sverige har blivit så marknadiserat, så har ju samhället dragit sig tillbaka, och det är ju fortfarande vissa sådana här projekt som man har och man får betala. På landet där jag bor när jag är ledig, så hade vi en sån där satsning där vi skulle jobba fram, så vi fick ett sån där lokalt bred, eller lokalt men i alla fall, regionala föreningar. Och de föreningarna, de lever ju kvar på många ställen. Och vi bygger ut och gör lite bättre kapacitet och sådär. Och det är ju väldigt många som har tagit det egna privata eller privata föreningsmässiga. Typiskt där igen, Sverige och föreningar. Det är organisationer hela tiden. Och det har lett. Men det finns fortfarande alldeles för många vita fläckar. Och det är, tycker jag, hade du velat göra något annorlunda? Om du kikar tillbaks då? Om jag tittar på, så hade jag ju gärna sett. Men då, nej, men det gick inte att komma längre då. Men det, nu efteråt hade man kanske hade gått lätt. Och man hade, ja, ett program har det funnits hela tiden, och statliga mål finns det fortfarande. Så många, jag såg i min lokaltidning så att, ja, Falkenberg och Varberg, vi kommer nog att klara detta nu. Alltså, nu.
det har tagit så lång tid. För då har man täckning i de två kommunerna. Ja, nu, som sagt, du är ju inte politiker nu. Nej. Men om du nu fick göra något, vad hade du gjort då? Ja, om jag skulle börja nu? Mm. Idag? Ja. Ja, vad skulle jag göra nu? Jag skulle vilja att vi som gjorde, ska man säga, vi skulle rensa upp, höll jag på att säga, lite grann. Och, så, ungefär som när man tar bort höstlöven, tar bort det där som är lite skräp och lite sånt där. Och sen ser till att det kan växa, det som behöver växa. Och då är det ju väldigt mycket att se till att hela Sverige ska ha möjlighet. För vi talar, alltså politiskt sett talar alla om att det är jätteviktigt att hela Sverige ska vara med. Och vi ska ha småföretagarsatsningar och så. Men småföretagarsatsningar, det är ju inte bara att få ett litet, bensinmackare är väl kanske bra också. Men alltså där är ju den grundläggande att man ska kunna vara med i den globala utvecklingen. Och där skulle jag vilja liksom ha en jättesatsning på att på riktigt att hela Sverige ska vara med och växa. Inte bara sådana här kortsiktigt som att du får ett antal miljoner det här året och sen är det slut med det projektet. Och det ska inte bara vara att man ska ha mål som är som att alla Sverige ska ha, utan det måste vara ordentligt, ungefär som nollvisionen, att man ska göra mål varje år. Och det måste bli bättre varje år. Det skulle jag vilja göra. Nollvision för bredbandstomhet. Ja, när vi ändå är inne på infrastruktur, så vi sitter ju här i Internetstiftelsens lokaler. Mm. Och du är ju IT-minister under året som Internetstiftelsen kommer till. Mm. Och Internetstiftelsen, om man inte känner till det, har ju hand om .se-adresserna. Mm. Och är ju alltså en stiftelse, en privat stiftelse. Mm. Och inte... Alla stiftelser är privata. Ja, precis. Men att det inte är Internetverket som vi sitter i just nu. Mm. Alltså, hur ser du på det? Alltså, de besluten, att det blev så? Alltså, att det blev en stiftelse, det hängde ihop med att det kom ifrån de gamla löntagarfonderna och att alla de pengarna där kom till stiftelser eller blev stiftelsepengar så småningom. Och jag har inget emot stiftelser, för jag vet hur jäkla svårt det är att ändra en stiftelsestatut. Så att det är en viss trygghet, mera trygghet. Än att om det hade varit en statlig myndighet, tror jag faktiskt. För det här är ju någonting som måste vara långsiktigt. Det måste vara svårt att ändra. Och om inte det är liksom uppenbart så att... Men länsstyrelserna, de är inte mycket för att ändra stiftelsestatuter. Utan det måste man kunna argumentera väldigt bra för att ha bred bakgrund. Så jag gillar stiftelser. Det kan naturligtvis vara konserverande också, det är ju riktigt. Men hur myndigheter styrs, och särskilt nu om vi har olika regeringar varje månad, så kan det vara så att de behöver lite någonting annat, de där pengarna. Och så sitter man där och kan inte framtidssatsa. Så jag har inget emot det. Och det hade jag inte, har jag inte haft tidigare heller. Jag gillar stiftelser. Jag har varit med i så många år och jag har kämpat för att förändra dem. Och då måste man vara bra. Fanns det andra åsikter vid den tiden? Ja, jag började fundera på det, om det var så. Men jag tror inte att det var någon som var så väl insatt. Så att, ja, det är klart att det kanske fanns vissa politiska partier, men inte av den rangen som skulle säga att det är bättre att ha en myndighet på det här. För myndigheter kan vara väldigt föränderliga. Det vet vi ju väldigt nu för tiden, hur de läggas ner och läggas upp. Utifrån perspektiv. Och jag tror att det är väldigt många i samhället som tycker att i alla fall infrastrukturen skulle vara statlig. Mm. Kan vara en åsikt. Mm. Men du menar då att just att stiftelseformen är mer stabil? Ja, alltså som det har blivit nu. Ja, men jag klart, jag lyssnade på radion häromdagen som sa att det måste återföra posten till
slänga ut Danmark och återföra posten till staten. Och det är ju alltså, har man förändrat organisationsformen så är det väldigt svårt att backa tillbaka. Det är lite irreversibelt faktiskt. Och ska man göra något, att göra ett aktiebolag som är samägt mellan ett antal länder, det kan vara knepigt. Men en stiftelse är mer stabil. Och det är klart, hade man från allra första början vetat. Men sen är ju, alltså KTH är ju så nära statligt som det kan vara. För det var ju därifrån det kom. Så att, nej, alltså jag hade aldrig några problem med att jag skulle vilja ha gjort det här till myndighet. Nej, jag hade inte det. Och vi hade aldrig någon diskussion i regeringen om det heller. Så här i efterhand, när det, när det har gått några år, tycker du samma sak? Ja, jag tycker samma sak. Och inte minst mot bakgrund av hur de statliga myndigheterna styrs idag. Jag tänkte vi skulle också diskutera. Nu har vi ju diskuterat en rad enormt viktiga satsningar som du har gjort för Sveriges internetutveckling. Men du har ju blivit ganska ihågkommen också för det här citatet. Jag förstod att det skulle komma. Ja, men precis. Det... Ja, visst. Mm. Nu tycker jag att vi en gång för alla reder ut. Hur gick det till? Kan du beskriva? Vad var det? Citatet som var en rubrik i Svenska Dagbladet. Citatrubrik, internet är en fluga. Mm. Sa du det? Nej, jag sa det inte så, men jag förstår ju varför det blev så också. Jag tycker ju inte att det var så himla märkvärdigt, men det har ju liksom blivit fastställt att det var på det sättet. Nej, men det var så här att om vi börjar från början, så var vi ju angelägna om, det här var ju alltså 96, var det väl, eller det var början på 97. Ja, det spelar ju ingen större roll. Men vi var ju rätt så, vi ville ju komma ut och inte bara sitta på seminarier och med Linköpings universitet som vi var, ja du vet sådär, vi ville komma ut. Och då var det så att plötsligt så kom min pressekreterare och sa att svenskan vill gärna göra en intervju med dig om det här med att vara IT-minister, och du har ju ingen erfarenhet från det och sådär. Så, men du kan väl ställa upp. Ja, visst. Så där. Så, ja, och så kommer de. Och så var två unga killar. Och du vet, jag tyckte ju att de såg ut som små pojkvaskrar, men det var de ju inte så unga. Men de var ju den här generationen som precis hade blivit jättetända på att ägna sig åt det här. Och svenskan är ju inte, det är ju en tidning som man tycker är viktig att ha relation med. Så det var bra alltihop. Och vi hade en lång jäkla intervju. Och så hur ser du nu på internet och så där? Är det, ja, så det kan man kan inte veta. Man kan inte säga exakt hur det kommer att bli. Och så där, så började jag med att säga. Och det tyckte de var görtråkigt naturligtvis att få en sån. Sånt svar. Och så sa jag, men tror du att det kommer se ut som det gör? Och sen, ja, det vet man ju heller inte. Jag jättemycket så här, vet inte. Ja, för då hade jag börjat göra reklam för IT-kommissionen och all den kompetens som fanns där och så innan. Ja, och sen sa jag, är det någonting som kommer att bli, går det över och blir annorlunda? Ja, annorlunda blir det säkert. För då hade vi någonting som kallas för mäklingsföretag, eller det var ju egentligen det som blev Google sen då, va? Men egentligen så det hade liksom börjat med att man skulle mäkla emellan. Ja, det kan ju bli så. Ja, väldigt, väldigt osäkert var det jättelänge innan. Ja, det kanske bara är en fluga, sa de då. Ja, det vet man inte. Kanske det blir det också. Kanske går det över med att det, men jag tror i alla fall att det kommer bli mycket mer uppstramat, att man inte bara sitter och leker, för det ska inte vara Toys for Boys. Det är ett uttryck som jag gillade då och gillar jag nu, Toys for Boys. Alltså ja, det ska inte vara Toys for Boys. Jaha, ja, så det kan jag tänka att det ska bli en fluga. Ja, man vet ju inte, kanske sådär, kanske. Och sen kommer rubriken sen i tidningen, och det var 14 dagar efter eller någonting, så det var, vi hade nästan glömt den här intervjun. Och så kom det,
Åh herregud. Och jag var ju tvungen att ringa, eller inte jag utan min pressekreterare, var tvungen att snabbt ringa till statsministerns pressekreterare och säga att det här blev inte bra. Och då så började diskussionen mellan pressekreteraren i hög grad och att hon måste anmäla det. Hon måste anmäla det till pressens opinionsnämnd. Och då var det press och PO då. Nej, så, men herregud, då blir det ju värre. Ja, men Gudrun Schyman gjorde ju det med någonting då. Eller hon var inte utsatt för någonting. Så hon klarar ju det då. Nej, men lägg av. Det här lägger sig. Men det gjorde det inte. Så var det. Ja, vi sitter ju och pratar om det än idag. Ja, men precis. Nu när man googlar runt så står det faktiskt på de flesta ställen att du faktiskt inte har sagt det. Mm. Jag tror väl väldigt många ändå tror att du har sagt det. Ja, eller vi tror det. Och när vi pratar då om, för jag vet också att du har nämnt att du menade det planlösa surfandet. Ja, ja det var ju det. Kan du beskriva vad det var för någonting? Jo, men det är ungefär samma sak som Toys for Boys. Det vill säga att man sitter och leker med att, ungefär som du tar NE, Nationalencyklopedin, tar den och så lägger du 5 eller 7 eller någonting utav de volymerna framför det. Så tar du en sida där. Jaha, det var ju intressant och spännande. Jaha, om jag tar nästa volym, vad händer då? Kan jag hitta något roligare där då? Så sitter man så där. Det är ingen som gör det. Och det är ingen som gör det på samma sätt nu och bara liksom googlar på, eller googlar, ja, gjorde man inte då, men att man tar alla och du vet, ett ord så. Mm. Det var det som jag, alltså det här var att man sitter och leker med systemet. Och det gör ju inte ens, ska bara säga, det gör ju inte ens som det, mina barnbarn som håller på, jag blir galen på dem. De spelar och så kopplar de upp sig med en kompis, 11-åringen då. Och så, förlåt men jag kan inte prata nu för jag pratar med Olle, säger han då. Och så, men är det som är meningen? Ja, men det är just nu är det kul, säger han. Och det är ju inte så många som... Ja, barna gör det ju i och för sig. Och det gäller att ha bra spel då. Jag tror också att när det här planlösa surfandet, om man inte var med då, så har man då kanske man inte förstår riktigt hur internet funkade där i början. Nej. För det fanns ju inga... Jag var ju själv en boy och det var lite toy. Det fanns ju inga självklara hemsidor att gå till. Nej, precis. Och det var så nytt och det var så spännande och jag själv gick in ofta på någon personlig hemsida så klickade jag på länkarna. Mm. Så ska man se vilka länkar det fanns så klickar man på en länk och så kom man till en ny sida som man inte visste vad det var. Och så tittar man på länkarna från den sidan och så hoppade man runt. Mm. Att man kunde faktiskt på den tiden, bara för att det var så roligt att upptäcka internet, så att söka på vad som helst. Medan idag så... Tror jag och de flesta andra, vi använder ju samma hemsidor hela tiden. Mm. Det är ju ganska sällan man testar något nytt. Ja. Om man tittar på hur apparnas utveckling ser ut till exempel så laddas det ju inte ner så mycket appar som är nya. Nej. Man har de här apparna man har. Utan det gör man när man skaffar sin mobil och sen så är man ofta nöjd. Mm. Så att jag förstår den beskrivningen, just det planlösa surfandet. För jag höll på med det då och jag gör inte det nu. Och jag tror att och jag menar, det här när barn, vi behöver ju regleringar på sådana här saker för att det är ju inte särskilt bra för barn som planlöst surfar heller, eller unga tjejer och sådana här saker. Det är ju verkligen, det finns ju faror med det där också. Men, och apparna, det var ju ingen människa som tänkte på appar 1997. Det är ju det som Stig Hagström har sagt. Vi vet ju inte hur det kommer att se ut. Men jag måste säga att appar, det finns ju många idiotappar naturligtvis. Men jag har jättemycket sådana här, inte glädjestunder ska jag verkligen inte kalla, men som är väldigt praktiskt när man bor på olika ställen. Solceller kan man kolla hur mycket energi man använder. Jag har en app för. Jag har fjärrvärme eller så jag sätter på värmen när jag bara ska var på landet en helg, till exempel. Det finns massor med sådana här praktiska och jag skulle aldrig klara om inte jag hade en SJ-app, till exempel. Eller SL-app. Så det finns ju väldigt mycket praktisk funktion. Men du har ju rätt i att jag går ju aldrig in och tänker, nu ska jag kolla vad det finns på appmarknaden. Eller App Store är det ju de man går på. Det gör jag inte, utan jag går in på App Store när jag vet att nu behöver jag det här. För att kolla energiförbrukningen.
Så för att anknyta till det här då citatet som inte var ett citat, som du sa, att ja, det planlösa surfandet, så kan vi då konstatera att du sa det aldrig. Nej, jag sa inte så. Jag sa inte så. Nej. Men vi diskuterade ju om det var någonting som var tillfälligt och en övergångslösning eller någonting sånt där. Det är ju, men det är en annan, det är en annan sak, tycker jag i alla fall. Jag tänkte att vi skulle avsluta med att prata om en fråga som vissa kanske trodde skulle vara den avslutande frågan, nämligen det här millennieskiftet. Mm. Där det i de här månaderna innan så kunde man köpa överlevnadskit och annat för hur man skulle liksom överleva det här skiftet. För du var lite med i planeringen, planeringsfasen för hur vi liksom hela civilisationen skulle överleva år 2000. Kan du berätta, vad var det du gjorde? Ja, det handlar ju om väldigt mycket med samarbete med beredskapssidan. Alltså, allt ifrån försvaret till alltså, de här som, om det skulle hända någonting. Och på elområdet, energiområdet och sådana där saker. Men sen fanns det ju en grupp som också som verkligen på allvar trodde att de skulle få bosätta sig i skogen. Och att de skulle få vara tvungna att ha hela... Ja, man skulle överleva själv utan energi. Det var ju mycket på energisidan. Och då hade vi en arbetsgrupp. Och jag måste erkänna, jag kommer inte ihåg om den hette. Millenniedelegationen tror jag. Delegation var det, ja precis. Så var det, tack. För det var ju ingen kommission. Det var en himla tur det i alla fall. Och då samlade vi ihop. Och det var jag som var ordförande i den då. Fram till dess att jag slutade regeringen. Och då var det ju 98, så att det var ju tid, en del tid kvar. Men, och vi hade också några möten i EU om det här. Hur de olika europeiska länderna skulle förbereda sig. Och det var väldigt olika. En del sa att ja, det ordnar sig. Och andra sa att nej, vi måste verkligen se till att inte det blir som... precis efter andra världskriget och sådär. Och det var ju en del av de länderna som hade en egen erfarenhet som de tyckte. Ja, i vilket fall som helst så hade vi en delegation. Och där här egentligen så var det en grupp som bestod av myndighetsföreträdare. Och det var alltså försvaret, det var energimyndigheten, det var alltså den typen av myndigheter som skulle... Det skrevs informations... Jag tror att den var meningen att det skulle vara på hemsidan. Jag kommer inte ihåg. Men det var i alla fall så att man skulle ha möjlighet att ta reda på saker. Och sen hur du som är orolig, vad kan du förbereda dig med och sådana saker. Sen slutade jag då, oktober 98. Och sen fortsatte det arbetet, har jag för mig i alla fall, med att det var ett ganska stort informationssläpp då, så att man verkligen kunde få ta reda på, man fick inte, alla fick inte om kriget kommer, det var inte sådana broschyrer som kom ut, men ändå man kunde skaffa sig information själv. Och sen fanns det ju då, inte minst i regeringen, de som sa att nej, men nu får vi väl ändå skärpa oss, vi tror inte på det här. Och då hade vi ju men det fanns en beredskap i alla fall. Det fanns en liten grupp som satt uppe på natten eller skulle sitta uppe på natten. Men du vet, vi är ju så sent ute i Västeuropa. Det hade gått bra i Japan. Det hade gått bra i Sydkorea, Australien. Så när det väl kom så att det själva buggen skulle ha inträffat, då hade den gjort det flera gånger om i så fall, om det hade blivit ett elände. Så när vi kunde släppa våra raketer här så var nog alla ganska trygga. Ja, minns du det skiftet? Jag minns det skiftet, ja. Då var jag ju privatperson så det var inte så. Men eftersom jag bor i Helsingborg så såg vi... danskarna är ju jätteduktiga på fyrverkerier och intresserade av det. Så vi sa, ja, nu är det Helsingborg och nu är det Själland. Och då har vi klarat oss. Nej, vi skojade bara om det där. Men du hade inte köpt någon hjälm? Nej, det hade jag inte gjort. Inte, det var mera hummer än hjälm.
När du tittar på rädslan kring just millenniebuggen. Man ska säga att det fanns ju på ett sätt en millenniebugg som åtgärdades. Mm. Så det blev ju inte någon katastrof. Nej, precis, det blev ju inte. Tror du att de här åtgärderna räddade oss från en katastrof? Eller? Du menar världen? För det var ju bara, det verkligen inte bara i Sverige man hade den här diskussionen. Och det är klart att det är jättebra att medvetenheten ökar. Och det var ju många gamla system som man byggde om med nollorna och så. Alltså det och det. Hur, och de länder som inte hade råd att modernisera sig, typ i Afrika, nedanför Sahara och så där. Så de hade ju, inte någon elektricitet heller, så att då spelar egentligen inte stor roll med nollor. Men det var ju det. Här i vårt land så byggde vi om väldigt mycket och gjorde om personnummer. Eller inte personnummerna gjorde vi ju inte om. Men ni vet, vi förde ju in att det skulle vara 19 före och sådana där saker. Det är ju fortfarande så på bankkort och sådär. Jag vet att Taxi Åmål fick problem med sin taxameter faktiskt. Det kan jag tänka mig. Ja, men precis sådana grejer. Men det var liksom inte en överlevnadsfråga riktigt. Nej, kanske inte riktigt. Så avslutningsvis, nu har vi pratat om allt här, men om du själv fick välja och utifrån din politiska gärning, hur skulle du vilja bli ihågkommen? Ja, ihågkommen, jag tycker det är fel uttryck, men det är väldigt roligt att ha varit med och gjort hela, alltså varit med i början på digitaliseringen och gjort det nya samhället med tekniken alltså möjligt att använda för så många människor. Det är ju i vårt land, jag menar, sen ska man komma ihåg att jag var ju också politiker när globaliseringen slog igenom på ett helt annat sätt. Nu håller den ju på tyvärr att det går tillbaka, men jag tror på ett globalt och rättvist samhälle, och det är Där är det här, den här tekniken en förutsättning verkligen. Och har varit med och bygga upp det i vårt land. Det är en fantastisk känsla. Ja, det får bli slutorden. Tack så mycket, Ines Uusmann.